Man införde 1979 en lagstiftning om att kollektivtrafiken ska anpassas. Västtrafik och Göteborgs stad för den delen har ju haft 33 år på sig. Och det är ju undermåligt att man fortfarande har cirka 30% av alla spårvagnar som är så att säga helt otillgängliga. Och att man så att säga, i bästa fall kan åka 2 stycken rullstolsburna. Göteborgs stad har totalt 256 spårvagnar, varav 118 är en höghållsvagn eller pedalvagn, och den får man inte åka med. Det finns ju då en mellanmodell som man kallar det för, och där får man åka max en rullstolsburen, och sen så finns det då den senaste modellen, där får man åka max 2 rullstolsburna. Det här du konkurrerar ju med barnvagnar och annan typ av last, och sen då om de platserna skulle vara upptagna med andra rullstolsburna. Så chansen att en spårvagn är full eller att det är en spårvagn som man inte får åka med överhuvudtaget, den är ju rätt så stor. Vilket betyder att själva resandet kan ju bli väldigt utdraget på grund av att du får vänta. Utifrån platserna lediga så har jag behövt vänta både 2, 3 och 4 spårvagnar innan jag har möjlighet att kunna åka med. Och då är det väldigt svårt att sköta med arbete, sociala fritidsaktiviteter, studier och så vidare. Kollektivtrafik, det ska ju rikta sig till alla, men så är det ju inte riktigt. Vi har försökt och närma oss Västtrafik och Göteborgs stad genom dialog. Men de har inte lyssnat, och därför gjorde vi den här aktionen genom att så att säga ockupera en spårvagn. I Stockholms tunnelbana, där finns det inga särskilda platser för rullstolsburna, utan där får man åka. Där finns det plats så får du åka med. Likadant i Norrköping och i Helsingfors, där har de då spårvagnar, och det finns inte ett speciellt antal platser för rullstolsburna. Så länge det finns platser får du åka med, och det vill vi givetvis att det ska vara likadant i Göteborg. Just nu får man bara åka en rullstol på Västtrafiks vagnar, och jag vet inte hur många av er som bara reser en person vad ni än gör i hela er vardag. Henrik heter jag, kommer från polisen. Jag ger en ordningshållande befallning till er som deltar i manifestationen med rullstolar. Ni får inte vara kvar här på spårvagnen. Ni har 5 minuter på er från och med nu att lämna. Gör ni inte det så kommer vi lyfta av er, och då kommer ni att bli rapporterade för ohörsamhet mot ordningsmakten, vilket ger böter till 6 månaders fängelse. Det är så här Västtrafik uttrycker sina maktmedel, har ni märkt det? Det här är Västtrafik som vi betalar med skattepengar, och vi får inte åka med. Och vad gör Västtrafik då? De kallar på sina lakejer. Det är en demokrati det här. Kan inte hon, den här förbannade cyklande Anneli Hultén, komma hit? Vi får ingen diskussion med politikerna för de vägrar ställa upp på det här. Ynkryggar är de. Nej, var är Västtrafik någonstans? Istället så är det polisen som får ta smällen. Poliser mot personer med funktionshinder. Snyggt. Det påminner om 30-talet i något annat land. Aktionen genomfördes för att vi vill ha en tillgänglig kollektivtrafik. Det finns en lagstiftning. Den har funnits sedan 1979. Västtrafik har haft 33 år på sig. Vi vill att det ska vara enkelt att komma av och komma på spårvagnar. Vi vill att man ska kunna åka fler tillsammans på spårvagnar, även om man är rullstolsburen. Vi vill att höghållsvagnar tas i bruk och ersätts med tillgängliga spårvagnar.